Vad säger ni? Ska vi göra något så läskigt att vi tar och kombinerar två saker som vi har lärt oss? Vi har ju lärt oss struktar och vi har lärt oss listor. Varför inte kombinera de där två i exempel 8.3 som ska heta struktlista? Tar och kopierar det där ordet så vi har det med oss. Lägger till filen. Skapar oss våran klass och skapar oss vår main-funktion. I main-funktionen vill vi göra en list. Nu hjälper den till nästan för mycket. Vi vill göra en lista av personer och vi vill kalla det här för kompisar. Och det här ska vara en new list av personer. Sådär. List har den ingen aning om vad den är, så vi högerklickar på listordet, resolve, och importerar den där. Så blir vi av med felmeddelandet där. Person, jag tror inte vi kan refaktorera den, men den säger att vi kan skapa en klass och sådär, men klass vet vi inte vad det är för någonting, så det vill vi inte göra. Vi vill göra oss våran public struct person. Och i vår person så vill vi göra en public string f namn. Vill göra en public string e-namn. Vi vill göra en public short skostorlek. Och vi vill slutligen ha en public bool gift. Ja, ungefär på det där sättet som vår person såg ut om jag inte minns fel. Så, om vi nu tar och skapar oss två personer. Personen P och personen Q. Då har vi gjort oss två stycken personer. Och sen så kan vi säga p.förnamn är lika med då spåren skriver det här, Palle Kuling. Var inte det några godisar om jag inte minns fel? Palle Kuling, vad har han för skostorlek? 18. Är Palle Kuling gift? Är det någon som kommer ihåg om Palle Kuling var gift eller inte? Vi säger false på den där. Kommer faktiskt inte ihåg. Nu har vi gjort oss en person i alla fall. Och nu kommer det roliga. Kommer ni ihåg när vi hade våran colors-lista av strängar? På den tiden så kunde vi köra colors.add. Det här är kul. Nu har vi en lista som består av personer. På samma sätt som tidigare så kan vi säga kompisar som är vår lista, .add. Och så lägger vi till en p. P som är en person. Och det funkar jättebra därför att vår lista innehåller just personer. Vi kan ta och göra en ny. Vi har gjort en person q.e.fnamn. Anna till exempel. Anna Bengtsson. Q.skostorlek 37 och Anna Bengtsson är gift. Så på det där sättet så kan vi då göra, vi ska inte glömma det viktiga, att lägga in även Anna i listan över mina kompisar. Så på det där sättet så vi kan väl, vi har inga utskrifter här, men vi kan väl ta och kompilera ihop och se att det funkar i alla fall. Så på det där sättet så kan vi då göra en lista som kan innehålla strings eller int eller vad som helst. Den kan innehålla vad som helst verkligen, vilken datatyp som helst. Den kan alltså innehålla datatypen person som är då en datatyp
som vi precis har skapat här uppe. Så på det sättet så kan jag då skapa en helt egen datatyp och lägga in i en lista och så kan jag fylla in den här personen i det här fallet då med information och lägga in den. Så listan är ett riktigt fräckt sätt att lagra information på, tycker jag.